grandi. Undrar du kanske skulle... Vad är det här som var det roliga? Så Hannes, jag tänkte att du fick någon jourutryckning. Nå? Nej, jag tänkte. Jag? Nej, kolla. Det är för fan bara... Ja, min kul också lossna. Ja, det var ju det där att få tillbaka den som var det roliga. Jag tror man får koppla in luften innan. Jo. Så, du kan släppa.